Då var vi inne i Château de Vos här i Frankrike. Mm. Och ja, Vilma, du är med? Ja, jag är med. Det är ett spännande slott, det är ju som sagt väldigt, väldigt gammalt. De har ju det här slottspöket, Lucy, som går där uppe i mellan två torn, kan man säga. Då kände jag in en kvinna som då visar att hon var gravid eller att hon fick missfall. Och att hon var väldigt sårad över det här. Men hon sitter fortfarande med det här leendet, det här hånflinet med. Och inte det här glädjefyllda som var först. Först såg du som en kvinna som stod där i vattnet. Oh. Ja, en kvinna som stod där i vattnet. Ja. Vad fan var det? Du skrattade nu. Nej, jag har inte skrattat. Va? Va? Åh, oh, gud. Ja, det är en kvinna framför oss. Hon visade sig jättetydligt. Mörkt hår. Alltså, det var en kvinna som skrattade. Och hon visade sig, hon svävade så här med mörkt hår. Wow, rakt wow. Framför i dörren. Alltså, jag ryser i kroppen. Åh, jag ryser på hela. Alltså, det var en kvinna. Och jag såg henne så tydligt. Alltså, jättetydligt. Hur ni smällen där borta? Var längre bort? Ja, det är kraftig riktig smäll, hörde jag.